blackjack. Pontus Lindvall, du är vd på Betsson. Berätta lite vart ni befinner er just nu. Vad jobbar du med? Alltså jag jobbar med utveckling framåt framförallt. Och det är då vårt B2B-spår som vi har pratat mycket om. Där vi ska sälja vår sportbok till externa parter. Och sen är det att vi går in på ett antal nya marknader som ser spännande ut. Vilka är det? Är det Baltikum? Eller ja, Baltikum är vi redan utan. Ja, det är Kenya ska vi öppna snart. Och det är en helt ny kontinent och en helt ny marknad. Så det blir väldigt spännande att se där. Sen är det USA pratar ju alla om vad det gäller spelbolag nu. Och vi har ju haft en lite, ska man säga, tillbakadragen hållning inför USA. Men nu kommer vi gå in med ett business-to-business-erbjudande och sälja vår sportbok. Och vi kommer att öppna upp en egen operation i Colorado där vi liksom kan visa vår sportbok då, där att den är anpassad för den amerikanska marknaden. Mm, och ni släppte en väldigt bra kvartalsrapport här nu senast. Berätta om kvartalet men också om första delen av 2020. Ja, första delen av 2020 blev ju väldigt annorlunda. Och med pandemin som inträffade så visste man ju ingenting om hur det skulle påverka oss. Och, men ganska snabbt så stod det ju klart att sporten ställdes ju mer eller mindre in då under slutet på första kvartalet, början på andra kvartalet. Och det är klart att då vår sportbok fick en väldig smäll. Det blev inte noll, men det blev ju nära nog noll, ska jag säga. För att alla stora sportligor ställde in, men vi lyckades då hitta lite e-sport och lite bordtennis och några fotbollsligor som ändå höll igång så att vi höll liv i det där. Samtidigt så inträffade saker på marknaden där fysiska spelställen i olika länder stängde ihop, alltså kasinon och spelshoppar och allting. Och då naturligt blev det så att kunder provade online-spel, så då fick vi ett uppsving i antal kunder där under andra kvartalet. Har de stannat? Ja, en del av kunderna har gjort det. Och det är ganska naturligt att när det kommer ett stort antal nya kunder så är det alltid en del som fastnar för det här och tycker det var mer praktiskt. Även om man då har öppnat de här spelhallarna på de flesta håll. Men nu är man ju på väg att stänga dem igen, så då får vi se vad som händer. Men det kan man säga att vi kom liksom upp på en ny plattform eftersom vi fick rätt mycket nya kunder under andra kvartalet. Och sen kom sporten tillbaka under tredje kvartalet och då blev det ju bra tryck generellt sett i verksamheten. Mm, och vi pratar ju ofta om transformationen från online eller offline casino till online casino. Hur står du eller vad tycker du om den? Vart är vi någonstans där? Ja, det är fortfarande, om man tittar globalt, så är det fortfarande liksom online-delen är förvånansvärt, kan man säga, liten utav allt spel som finns. Men det är helt klart så att den här pandemin har ju påskyndat digitaliseringen, om man säger så. Det gäller ju inte bara spelindustrin, det gäller alla konsumentvaror. Mm. Och hur uppfattar du, hur stor del kan ni ta del av den här online-casinomarknaden? Ja, det är svårt att säga. Det är en väldigt konkurrensutsatt marknad och det är en gigantisk marknad framförallt, vilket är fördelaktigt för oss. Det finns en stor marknad för oss att adressera. Vi har globala ambitioner och vi ska finnas på flera kontinenter, så att vi har höga ambitioner. Det är väldigt svårt att uttala mig om hur stor del av den här marknaden vi ska kunna erövra. Men säg Kenya och de spännande marknaderna som ni går in på, hur ska ni komma in där? Vad har ni för planer? Man kan säga att alltid när vi går in på en ny marknad så försöker vi göra det på ett lokalt sätt. Även om vi har en spelplattform som är anpassad för egentligen alla möjliga språk och alla möjliga valutor och sånt, så är det, ska ändå till mer lokala anpassningar. Det finns alltid lokala beteenden och de måste man ta hänsyn till. Så i fallet med Kenya till exempel så är vi väldigt noga med att ha en lokal partner som kan tillföra oss de lokala kunskaperna som vi behöver i hur produkten ska utformas. Och det kommer gälla också i USA att vi måste anpassa vår sportbok för att liksom passa på den amerikanska marknaden. Vi kan inte ta den som den ser ut på Betsson.com eller Betsafe och bara köra ut den i USA och tro att det ska fungera. Mm. Så spännande med nya marknader och spännande tid framför er då. Ja, det tycker jag verkligen att det är. Tack så mycket. Tack, tack.
Blackjack!